Jag heter Helene Svallingsson och jag bor i Onsala. Och varför är vi här idag? För att vi har guideavslutning. Vi har gått och läst i år och nu är vi färdiga. Vi vet allting om Göteborg och Kungsbacka med omnejd. Varför är det så viktigt att Kungsbacka har ambassadörer som er? För att vi måste marknadsföra Kungsbacka. Detta fantastiska ställe eller ort eller placering med omnejd. Vi har väldigt mycket att se, vi har väldigt mycket att ge. Vi har väldigt mycket som vi kan förevisa andra människor. Vad har du för favoritställen i Kungsbacka? Jag har kusterna framförallt. Kungsbacka stad tycker jag väldigt mycket om också. Onsala, där jag bor också. Vilka är det du främst vill nå? Det är ju de som kanske åker förbi och kanske inte kommer in här. Som faktiskt då missar väldigt mycket. Och som kanske skulle vilja komma hit. Men fast de inte vet om det egentligen. Nej. Och som kanske bara tutar på till Göteborg eller inåt landet. Vad finns det för framtida satsningar som du hade velat se? Jag skulle vilja satsa mer faktiskt på lite annorlunda turism. Jag skulle vilja marknadsföra Onsalaborna själva. Och jag skulle faktiskt vilja skapa ett, ett förbund mellan besökande och de som bor här. Kanske lite mera middagar hemma hos Onsalabor. Kanske så att man kan ha cykelturer för att förevisa faktiskt det Onsala som inte många ser. Och om du hade nu ett ord till potentiella Kungsbacka-besökare eller liksom någon liten kort fras, vad skulle det vara? Varför Kungsbacka? Varför Kungsbacka? Allt i ett.